Välkommen till helgstatus med mig, Nick. De har släppt en ny PP-vapen. Den släpptes ut för någon vecka sedan. Ja, så de släppte ut den. Här för att kommentera. Körven. Jag kunde jättesmart att prata om massa och ingen förstår. Tjena. Ja, PPK. Alltså, dens inre utveckling är kulan. Som man hör här. Här sätter man i batterier. Och i batterier finns en massa plus och minus. Och det förs elektricitet genom dem. Så det får in här. Och därför så... Nörd. Du kallar inte mig nörd. Vet du vad nörd betyder egentligen? Det betyder på franska Spaniola canditonit. Inte det franska? Nej, det är spanska. För espanol acado. Och nörd, det espanol categorica betyder nörd. Och det betyder typ liksom att en människas utveckling inte har varit så bra så att... Men vadå? Fy, du är knäpp. Ja, det var allt han hade att säga. Ja, men... Nej, det var det! Okej, vi går till reklam. Inte nörd!